Ja, men då ska vi få ut och grilla lite korv och få ut i skogen en sväng. Så blir det en kortare vlogg. Kör då. Då hade vi kommit fram till stugan, bilen är parkerad, där är grillplatsen. Ska vi ta och gå en liten runda? Hoppa! Det blir en liten runda här. Jag kör också nu filmningen bara med min telefon. Så att jag skippade GoPro. Jag har en liten tjäl. Så jag hoppas ljudet blir bra så där eftersom jag skit i trådlösa mickarna. Tänkte jag kommer vara så nära telefonen då så. Måste se om man hinner med de här vilddjuren. Vad är det bästa med att vara ute i skogen? Fika och fika. Fika och gå. Bra, ska vi gå vidare? Ja, och att äta blåbär. Hej, hur går det? Bra. Bra. Silver. Silver, här. Hur går det? Går det bra? Tack. Skönt det. Ja, hoppa då. Ja. Ja. Hoppa då. Klara. Upp. Försök nummer två. Nu har vi varit uppe på berget och är på väg och sno tillbaks. Gå mot stugan och grillringen. Så att snart får vi göra lite korv, dricka lite milkshake, dricka lite cola, äta en liten chokladboll. Det får bli belöningen. Vi har väl gått i cirka en halvtimme tror jag. Att vara ute i skogen. Så friskt. Och regn. Mina damer och herrar, har vi nått vägen igen? Oj, där! Får snubbla lite. Har vi gått en runda här? Vi går till stugan här framme. Småskvittar lite grann just nu. Kolla pappa! Vadå? Minna vattenfall. Ja, Minna vattenfall, en bäck.
Så att vi ska ta och göra upp en eld. Och dina korv. Kort med korven. Dricka en milkshake. Ät med god fika. Yeah. Dricka lite cola. Ja. Yeah. Var det kul? Mm. Kolla vatten. Varför är det blå runt mun? Va? Jag äter blåbär. Aha, okay. Kolla. Yes. Där står bilen och där är en stuga och det är två stugor. Och så har de en grillring här. Det är vår bil. Julin. Har du gått bra? Ja. Vad har du gjort? Jag har klättrat. Jag har sprungit. Och jag har gått. Och jag äter blåbär och sprungit. Right. Sandra, var det gott? Ja. Vill du ha? Silver. Kolla på trädet. De har fast klippa, mamma. Det där trädet har fast klippa. Ja. Ja, och då kommer vi inte köra så. Det är gänget samlat. Nu fikar vi. Sist dit får ingen fika. Hur är mamma? Det började regna lite mer så att vi tog du går in här och fika i stugan istället. Hej tjejer. Så vi går ut och hämtar karven och så får vi fika här inne istället. Sitter vi inne i stugan och fika, bullens, lite milkshake och ska vi äta lite kakor. Så ska vi dra hem. Det regnar ju ute. Eller nej, inte så himla mycket, men det droppar lite från taket och mysigare att sitta här inne. Då var det tack och godnatt, eller tack och adjö från den här platsen. Nu ska vi ta och dra hem, mysa ner sig i soffan, göra en eld i kamin tror jag, för att det regnar ju lite blött så att börjar skymma också. Syns kanske inte på kameran, men drar vi hem. På återseende, vi ses i nästa vlogg. Bye bye. Anonymous is more powerful and relevant than ever. For this force, the voice of none is stronger than the voice of one. We do not forgive. We do not forget. Expect us.